årets nykomling inom parasporten. Anna Bäck, paracykel. Anna var tänkt som ett framtidslöfte för landslaget. Men då chansen uppenbarade sig tog hon den fullt ut och körde hem både ett VM-silver i time trial och det historiska första svenska VM-guldet på damsidan i road race. Hon har efter säsongen ett fullständigt magiskt facit även bortom VM som vittnar om ett guld, två silver och ett brons i världscupen. Daniel Gustafsson, parabord tennis. Daniel gjorde under 2017 sina mästerskapsdebuter i lag-VM och EM inom parabordtennisen med bravur och tog totalt ett guld, ett silver och ett brons. Resultatet visar att han trots sin ringa ålder kan hantera såväl spelet som nerverna när det gäller som bäst. Olof Ryberg, friidrott. Olof gjorde VM-debut som senior i London och visade att han kommer att bli någon att räkna med. Genom en åttonde plats i höjd efter svensk rekord på 1,71 blev han dessutom tia i längdhoppet. Olof spås en ljus framtid och kan mycket väl bli en av friidrottens nya stjärnor.